Ja, klockan är slagen. Kvart över. Hjärtligt välkomna hit. Jag heter Jan Olsson och är professor i statskunskap. Jag tänker göra en liten föreläsning för er på temat En ledare i demokratins tjänst. Jag kommer prata lite då om vad det är för speciellt med att vara ledare i en demokrati. Jag kommer berätta om det offentliga uppdraget. Vad är det för speciellt med det? Och jag kommer ge lite exempel på personer eller tjänstemän och så där, som jag tycker är riktigt bra exempel på ledarskap. Samtidigt är det väldigt svårt att vara ledare i demokratins tjänst. Så det med goda exempel är lite tufft ibland. Och jag tänker sedan landa lite i att beskriva ett program, ett grundutbildningsprogram som just jobbar med att få fram morgondagens chefer och ledare för offentlig verksamhet. Hör ni bra? Bra. Jag ska börja med att säga några ord om den föreställning om demokrati som finns i Sverige. Och det finns en dominerande demokratinorm. Vi brukar då tala om att det är en dualism som vi betonar väldigt mycket. Det måste vara en tydlig arbetsfördelning mellan politiker och tjänstemän. Där politiker ska stå för vägval, stå för värderingar. Medan tjänstemän ska stå för fakta, ofta kontinuitet och stabilitet, regler. Och att också politiker och tjänstemän rent organisatoriskt hör hemma i olika delar av demokratin. Där politikerna finns i politiska institutioner som partier och regeringar, departement och så vidare. Medan tjänstemännen finns i en mängd olika typer av förvaltningsmyndigheter. Så det här är ju väldigt central. Dualismen. Och den här föreställningen då, den finns i oss. Den så här bör det vara. Och regeringsformen proklamerar den också. Samtidigt visar ju empirisk forskning att den här dualismen är svår att upprätthålla i praktiken. Att det ofta blir överlappande roller. Att tjänstemän, ja, många gånger håller på med saker som kan betraktas som politik i någon mening. Alltså att man tar initiativ och att man jobbar med frågor som har med värderingar att göra. Prioriteringar och liknande. Så att få komma ihåg att den här, det är en dominerande demokratinorm. Men det är inte samma sak som att säga att så här ser det ut i verkligheten. Det är mycket mer komplext naturligtvis på riktigt där ute. Och det gör ju också att tjänstemannauppdraget är mycket mer komplext och svårt och men också mer spännande än vad man normalt kanske tänker sig när man pratar om tjänstemän, offentlig förvaltning och byråkrater. Jag ska återkomma till det. Det här är en annan bild som också är en idealbild, en normativ bild hur det bör se ut och som, ja, bara delvis överensstämmer med verkligheten. All offentlig makt utgår från folket, heter det i regeringsformen. Det är medborgarna som då i någon mening ska styra sitt eget politiska liv och styra nationen. Det är det som är tanken med en demokrati. Och som ni ser här på den här figuren så är det en slags input och en output-sida. Det är en så kallad systemmodell med input och output. Och sen händer någonting däremellan. Och det är ett slags beslutsmaskineri. Parlamentet tar fram beslut, regeringen styr riket och så vidare. Och den här modellen, den kallas då den parlamentariskt-demokratiska styrningskedjan. Den gäller ju även på lokal nivå. Vi har ett lokala parlament av fullmäktige. På riksdagsnivå så heter det just parlamentet riksdagen.
Så de heter lite olika saker. Och likadant pratar man om regering på nationell nivå, så har vi kommunstyrelse och regionstyrelse och sådär. Så att i grunden är det samma parlamentariskt-demokratiska styrningsmodell som gäller på olika nivåer i den svenska demokratin. Det vi särskilt ska fokusera idag på den här lilla föreläsningen, det är ju då output-ledet, utflödet. Och ni ser att det står förvaltningsmyndigheter. Men förvaltningsmyndigheterna, det ser ut som att de bara ska genomföra politik i en väldigt instrumentell mening. Neutralt. I praktiken så är det mycket mer komplext än så. Så det här är verkligen en idealbild och vi ska komma in på det. Normalt tänker man ju sig då att förvaltningsmyndigheter ska vara befolkade av sådana här figurer. Nu var inte bilden så tydlig, men den tjänstemän i politiken står, den bok vi har skrivit, jag och min kollega, och det handlar om olika typer av tjänstemän som finns idag i offentlig verksamhet och vilken roll de har. Och vi börjar naturligtvis med den klassiska byråkraten. Det är ju den tjänstemannarollen man tänker sig i den här demokratinormen med dualism. Och en byråkrat ska då vara neutral och opartisk, opersonlig. Det handlar om fakta. Man gör karriär baserad på meriter. Och det är viktigt att de här byråkraterna ingår i en hierarkisk organisation. Det är en tydlig arbetsfördelning mellan olika tjänstemän och byråkrater. Och formella regler och arbetsrutiner ska vara tydliga och man ska följa dem. Det är en slags byråkratisk maskineri. Max Weber, den store sociologen på 1900-talet, har ju då beskrivit och utmejslat den här idén i detalj. Och många gånger har det här också varit normen, förebilden. Dessa här tjänstemän bör vara. Och jag vill påstå att den här bilden, ibland ropar man efter byråkrater igen. Bringing the bureaucrat back in och sånt här. Finns det forskare som skriver om till och med när man upplever att det kanske har blivit för mycket marknadisering av offentlig verksamhet och så. Så det finns hela tiden en debatt om hur tjänstemannarollen bör se ut. Och den här, den klassiska byråkraten har ju varit lite utrotningshotad skulle man kunna säga de senaste 20 åren. Därför att det här förändringstrenden har ju dominerat under 20 års period väldigt mycket. Det man, new public management kallar man det i engelsk litteratur. Det är en slags företagstänkande som finns i offentlig verksamhet och som vi alla är bekanta med på olika sätt. Via media och som medborgare och som brukare av service och sådär. Vi upplever den på olika sätt. Bakgrunden till detta var ju naturligtvis att man upplevde att politiker la sig i för mycket. Vi fick budgetunderskott. Svensk demokrati hade en tradition av att lösa problem med mer expansion, mera högre skatter och nya typer av insatser. Det här känner säkert inte så många igen idag, men så såg debatten ut på 80-talet. Och New Public Management kom ju som ett svar på detta. Så offentlig sektor måste vara lite effektivare. Det går lite för trögt med byråkratierna och det är för mycket tendenser till underskott och sånt. Det var den tidens problembild och man tog då företaget och marknaden som förebild. Och mycket av de idéer då som finns här beskrivna har ju också i praktiken genomförts i hög grad under de senaste 20 åren. En mer begränsad politikerroll. Politikerna ska inte in och styra i detaljer, så kallade cykelställsfrågor, utan mer prata om visioner och formulera mål i bästa fall. Det basuneras också ut att det behövs en tydligare chefsroll. Direktören pratar man om. Let the manager manage, ett sånt där slagord i den här
litteraturen och bland de som är reformatörer och vill förändra på det sättet. En starkare chefsroll. Ett övergripande värde som gäller över, ovanför de flesta värden, är totalkostnadskontroll. Hålla budgeten, det är det viktigaste. Klarar man inte det, då blir man inte så länge på en chefspost. Mål- och resultatstyrning. Ja, i det här tänket så delar man upp mellan beställare och utförare ofta. Och att man ger i någon mening större frihetsgrader till utförarna. Det kan vara äldreomsorg, det kan vara skolor. Men det är också viktigt att man levererar då. Målen är uppställda och det finns en förväntan på att vissa resultat ska uppnås. Och därför måste man också ha uppföljning och utvärdering. Det talas också om att mycket av den här utvecklingen har lett till att vi lever i ett granskningssamhälle idag. Där det blir kanske då risk för en slags managementbyråkratisering. Det blir allt mer tjänstemän som ska jobba med att kontrollera och granska verksamheter. Och konkurrensutsättning och privata utförare. Det här känner vi alla till. Det är en vardag för oss i offentlig verksamhet och vi debatterar detta mycket också i samband med politiska val. Jag skulle vilja då säga så här att de här nya managementidéerna, de har kommit och lagts på de historiska reglerna och normerna som finns. Byråkraten har inte försvunnit för att direktören har kommit in. Så att det blir ofta så när det är förändringsprocesser att det blir lager på lager utav olika regler och normer. Och det gör att det offentliga uppdraget kanske är mer komplext än någonsin. Och det offentliga uppdraget måste hantera många olika värden. Det är inte som att sälja ketchup. Tillverka en produkt så effektivt som möjligt, marknadsföra och sälja den. Utan det offentliga uppdraget är mycket mer komplext och svårare, men också väldigt spännande och förmodligen mer, betydligt mer meningsfullt att jobba med. Lennart Lundqvist, en professorskollega till mig, nyligen avliden tyvärr på grund av hög ålder. Han har vurmat väldigt mycket för det här att slå ett slag för det som är unikt för offentliga. Och han pratar då om att vårt offentliga etos bygger på en mängd olika värden och han delar upp dem i demokrati- och effektivitetsvärden. Effektivitetsvärden har ju varit en starkt fokus på med det här managementtänkandet. Och det handlar om sådana saker som en funktionell rationalitet, att förvaltningen ska ingå i en process och kunna klara sin funktion på ett bra sätt så att planerings- och styrningsprocesserna fungerar. Det handlar också om kostnadseffektivitet, att bedriva verksamheter med så låga kostnader som bara är möjligt för att resurserna ska räcka till fler saker och att skatterna inte ska behöva höjas. Och så. Produktivitet. Det är ju förhållande mellan input och output. Vi ska helst få så mycket sjukvårdsplatser eller insatser per krona. Det tänket med olika typer av effektivitetsmått, det gäller ju både för privat och offentlig verksamhet. Men det som är unikt för offentlig verksamhet är demokrativärdena. Politisk demokrati, ja, vi ska ha folkvalda politiker. De ska kunna granskas och kontrolleras. Öppenhet, offentlighetsprincip är viktiga värden. Deltagande, etc. Rättssäkerhet, det handlar om i grunden att landet styrs under lagarna. Att medborgarna lika behandlas. Att det inte ska vara godtycklig behandling av enskilda personer. Individuella fri- och rättigheter och sådär. Offentlig etik, det handlar om hur vi bemöter människor, till exempel i vården.
ska ge några sådana exempel också här. Så att det offentliga uppdraget har en unik karaktär och en svår och viktig utmaning. Jag tänkte ge några exempel på tjänstemän idag som jag tycker jobbar på ett spännande sätt och utgör någon slags offentliga ledare i demokratins tjänst. Här har vi den nya rikspolischefen Dan Eliasson. Han har varit en sån här populär ledare. Han har varit generaldirektör för Försäkringskassan och Migrationsverket. Han får ta sig an svåra myndigheter som haft förtroendeproblem. Och nu har han fått uppdraget att försöka få ordning på polisen som också har mötts av kritik på olika sätt. Han har skrivit en debattartikel i DN nyligen. Rädslan i samhället har ökat, skriver han. Och man kan se det här som ett politiskt initiativ inom citationstecken. Rikspolischef Dan Eliasson då anser att rädslan har ökat i det svenska samhället. Inom 3 månader startar därför polisen 3 nya enheter som ska utreda och förebygga brottslighet som hotar grundläggande fri- och rättigheter. Ja, ni vet detta med konflikter mellan olika religiösa uppfattningar och utsattheten. Han har bråttom, Dan Eliasson. Före sommaren som ska häva uppe och fungera, det är snabba ryck. Det handlar om månader, inte år. Så det är ingen långsam byråkrat det här. Utan det är en handlingskraftig chef. Han säger vidare att det är ännu oklart vad satsningen kommer kosta. Men rikspolischefen räknar inte med att pengar kommer vara något problem. Citat, i en sån här viktig fråga kommer jag inte tillåta att finanser, pengar, är det som gör att den här frågan fallerar. Då får vi hitta pengar internt för att ombalansera, och räcker det inte det, då får jag gå till regeringen och säga att jag behöver mer pengar. Det låter ju inte som new public management. Va? Då är det här, jag bajar och ber mer pengar. Det här är en lite mer handlingskraftig och ivrig ledare i offentlig verksamhet. Ett annat exempel, inte lika modernt, det här 90-tal. Ni känner alla till det här, tror jag, mer eller mindre. Undersköterskan Sara Wägnert som låg bakom Lex Sara. I rapport 1997 så larmade då den 23-åriga undersköterskan att det förekom vanvård på vårdhemmet Polhemsgården i Solna. Och det här ledde till stor uppmärksamhet i massmedia och till att en ny bestämmelse inrättades. Och det är klart, det blev en debatt också om detta med whistleblowing som uppmärksammas allt mer. Att våga vissla när någonting inte står rätt till. Och det här innebär ju då att Lex Sara innebär att den 14 kapitlet 3 paragrafen i socialtjänstlagen att det föreskrivs att professionellt verksamma inom omsorger om äldre eller människor med funktionsnedsättningar ska vaka över att dessa får god omvårdnad och trygga förhållanden. Och den som uppmärksammar eller får kännedom om allvarligt missförhållande ska anmäla detta till socialnämnden. Man har skyldighet att ägna sig åt whistleblowing. Och det är en viktig förändring och det visar ju också en slags civil courage, ett commitment här. Att man vågar ta världen på allvar. Sen är ju en utmaning om den här bestämmelsen används i stor utsträckning eller inte. Det räcker inte med att en undersköterska tar ansvar, utan det här är någonting som många måste göra. Och det har ju varit en hel del konflikter i offentlig verksamhet mellan en del chefer som inte förstår att det här är
rätt väg att jobba på. En del frågar om vem är det som har ägnat sig åt whistleblowing? Vem har spridit det här till media? En del vill ju vara anonyma. Och de har inte rätt, chefer, då att efterfråga vem som har spridit det här. Man har ett meddelarskydd att viska eller vissla till media. Ett tredje exempel på en ledare i offentlig verksamhet idag är ju vår egen kommunekolog Mats Rosenberg här i stan, Örebro kommun. Här står han och får ett litet pris av kungen. 50 000 kronor som Världsnaturfonden delade ut, och han fick det 2013 för sina insatser att restaurera naturområden i Örebro kommun. Osett Rynningeviken. Och det kan ju framstå då som att det är väl ett litet projekt. Eller så. Vi har själva studerat den här processen och kan säga att det var väldigt mycket en svår process på många sätt. Och det innebar verkligen värdeprioriteringar. Det här, vissa ville skapa, som vi vet, Skebäcksled, bostäder och liknande i det här området. Istället blev det naturreservat. Och det var en kamp inom Örebro kommun, kan man säga, mellan olika avdelningar och förvaltningar. Sen fanns det andra intressen som ville bevara det som sumpstrand, skog, ganska eländigt. Det ser ofta ut så i offentlig verksamhet att tjänstemän långt ut i verksamheten faktiskt får ägna sig åt prioriteringsfrågor. Att det blir konflikter som man måste hantera, olika dilemman. Och det är inte alltid lätt. Det krävs kunskap, men det krävs också någon slags diplomati på tjänstemannanivå. Och Mats Rosenberg är ju praktexemplet på en diplomatisk och smidig tjänsteman. Det är ingen tillfällighet att han varit vald till årets örebroare för något år sedan. Hur många tjänstemän får sådana priser? Tjänstemän är ju ofta rätt så anonyma. Men här har vi tre exempel på offentliga ledare i demokratin som ingalunda är anonyma, utan de är ganska välkända personer. Och de har varit väldigt viktiga för att visa att det offentliga uppdraget är unikt och att vi måste tänka på ett etiskt sätt, balansera många värden för att göra det bra. I forskningslitteraturen kring tjänstemän och tjänstemännens makt och inflytande så betonas ofta att tjänstemän har betydligt större inflytande och makt än vad som olika idealmodeller föreskriver. Som regeringsformen säger ju att det ska vara den här dualismen. I verkligheten så har tjänstemännen betydligt större inflytande. De här tre exemplen visar ju det. Och i litteraturen så pratar vi om olika typer av tjänstemän. En vanlig typ är policy-entreprenören. John Kingdon lanserade begreppet 1984. Ja, det finns många andra som har skrivit om detta också. Och det är ju lite inspirerat ifrån offentlig verksamhet i den meningen att entreprenören som man tänker på regel i privata näringslivet, Steve Jobs till exempel, som en kreativ person som ser möjligheter och så. Det är egentligen en motpol till byråkraten. Och i den här litteraturen så fokuserar man då på hur olika aktörer får inflytande över den politiska dagordningen. Framar eller liksom lyfter upp problem och argumenterar för dem på ett visst sätt. Torg för lösningar och så. Det är ofta topptjänstemän. Och Dan Eliasson som vi hade uppe här, rikspolischefen, tycker jag är ett bra exempel när han jobbar just med det här initiativet. Han sitter inte still och väntar, utan han tar ett initiativ. Och han är till och med beredd att jaga pengar och göra omprioriteringar för att man ska ta det här dagsaktuella problemet som vi ser i media hela tiden på stort allvar. Så många tjänstemän, entreprenörer, men det finns också naturligtvis konsulter
och privata aktörer, intresseorganisationer som bedriver en sån här typ av agendasättning och driver upp frågor på den politiska dagordningen. Och det är ingen enkel uppgift. Ofta är det ju bra med att man har en formell position. En rikspolischef har betydligt större möjligheter här än kanske en gräsrot. En andra sån här tjänstemannatyp i litteraturen är närbyråkraten. På engelska, the street level bureaucrat. Och det är Michael Lipsky som skrev det här klassiska arbetet som hette precis Street Level Bureaucrat. Och här handlar det istället om tjänstemän som är inflytelserika i samband med implementering, alltså genomförande av politiken. Och finns det alltså egentligen längst ut i det offentliga systemet. Sådana vi möter i skolor och i sjukvården och så. Det är läkare, det är undersköterskor som Sara Wägnert som vi var inne på. Socialsekreterare, lärare. Och man kan säga att den här typen av närbyråkrater har väl inte så mycket makt. Man har ju ofta föreställt att makten finns där uppe. Va? Hos rikspolischefer och toppolitiker och så. Men det är klart att även i väldigt konkreta situationer. Socialsekreteraren som fattar beslut om försörjningsstöd till en familj har en oerhörd makt just i den relationen och kan förändra livet i den ena eller andra riktningen för den familjen. Likadant för poliser och undersköterskor. En undersköterska som går och blundar i flera år på ett vårdhem. Eller någon som slår larm eller ställer krav till sina chefer gör stor skillnad. Så i och med att offentlig verksamhet i väldigt hög grad handlar om relationer och kvaliteten i de relationerna så är ju de här närbyråkraterna, de professionella, oerhört viktiga. Och vi har tusentals av sådana, hundratusentals i vårt land. Och det är viktigt att de är välutbildade och att de är modiga. Det är ett svårt jobb. För ofta får de jobba med begränsade resurser. Och de har ofta tuffa krav på sig att leverera, att hjälpa till. Så att det är en svår balansgång många gånger för närbyråkrat. Aktivisten, det är en tredje tjänstemannatyp. Vi har själva skrivit om detta, jag och min kollega Erik Husing som har skrivit den där boken jag visade också. Och 2009 så lanserade jag det här begreppet i en artikel, The Inside Activist. Och en inside activist det är en tjänsteman, en slags tjänstemanaktivist då, som å ena sidan har en position i offentlig verksamhet. Det kan vara att man är kommunbiolog eller kommunekolog. Man kan vara jämställdhetshandläggare eller ja, egentligen vad som helst. Men grejen är också att de här tjänstemännen har en koppling ut till världen utanför. En grön tjänsteman, en kommunbiolog, kan ju då ha vara medlem i miljörörelsen. Ha förtroendeuppdrag där. Och det innebär att de här inside activists, de opererar från insidan. Men anammar mycket av de värderingar och ambitioner som finns i de sociala rörelserna. Och försöker att genomföra dem från insidan. Och det här kan ju uppfattas ganska problematiskt ur demokratisk synpunkt. För här agerar man ju då som att man får en slags input in i förvaltningsorganisationen. Jag visade ju den här bilden tidigare med den parlamentariska demokratiska styrningskedjan. Helt plötsligt så kan gå tillbaka den. Helt plötsligt så blir ju frågan då om att det pilar åt andra hållet. Och sådana här inside activist har stort inflytande. Så kan ju de påverka politiken. Och vi har också stora kvantitativa studier som visar att det finns ett statistiskt positivt samband mellan kommuner som har den här typen av gröna tjänstemän och i vilken utsträckning som de faktiskt levererar i miljöpolitiken. De har väldigt höga då poäng på sådana här mått över miljöpolitik. Så det tycks som att det finns ett samband med att har man sådana här gröna tjänstemän, då blir det också bra miljöpolitik.
Och det är lite märkligt på ett sätt, för man tror ju att det är partipolitiken som ska bestämma det. Vi underskattar väldigt mycket tjänstemännens betydelse för att skapa ny politik och så. Så den här inside activist, eller aktivisten då, det är en som har inflytande i policyprocessens olika steg. Det kan vara både i samband med genomförande, ungefär som närbyråkrater. Men de är ofta också väldigt viktiga att föra upp frågor på dagordningen. De har ofta nära kontakt med den politiska makten. De är som spindel i nätet. De har kontakt både utanför kommunen och in mot makten. De är kompetenta, välutbildade, kreativa, drivande. Och de flesta är väldigt diplomatiska också. Jag ser inte att det är något större problem för demokratin, i alla fall inte de fallstudier vi har. Jag tycker Mats Rosenberg är ett praktexempel på det. Jag har aldrig hört något ont ord om den tjänstemannen. Han är ju väldigt diplomatisk och följsam. Och naturligt blir vald till årets örebroare. Har ni varit ute och sett Rynningeviken? Så. Det är en fantastisk skapelse, tycker jag. Politik, det är vad politiker gör. Ungefär så brukar vi tänka kring politik, och inte minst media som stoppar micken under näsan på politiker. Politik är det som politiker gör. Och det bygger ju på att vi har den här dualistiska normen i bakhuvudet. Politiker gör politik och tjänstemännen genomför. Men om jag har en sån här mer realistisk politikdefinition och säger att politik, det handlar om offentlig prioritering och fördelning av värden. Det vill säga, vilka får vad, när och hur. Då handlar ju mycket av det som tjänstemän gör om politik. Och de här exemplen på Dan Eliasson, Sara Wägnert och Mats Rosenberg tycker jag är väldigt tydliga exempel på att de ägnar sig åt politik i det här avseendet. Prioriteringar. De gör skillnad. Det blev inte en väg. Det blev ett naturreservat. Och Sara Wägnert, hon tog ställning. Hon prioriterade vårdkvaliteten istället för ekonomin. Och Dan Eliasson, han vaskar fram pengar för att snabbt tackla ett problem som blir allt mer uppmärksammat. Så med den här politikdefinitionen så är en öppen, empirisk fråga vem eller vilka som faktiskt ägnar sig åt politik. En del säger, min kollega Stig Montin har pratat om att politiken har exploderat. Jag tror det ligger någonting i det. Med den målstyrning vi har så innebär det att vi ger allt mer ansvar ut i organisationer, i förvaltningar. Så att tidigare så bedrevs politik kanske lite mer koncentrerat i de politiska institutionerna. Idag finns den lite varstans. Och det är ju ett problem också just med tanke på detta med demokratiskt ansvarsutkrävande. Vi kan kräva ansvar av politikerna i politiska val. Men de här kreativa tjänstemännen är lite knepiga. Det är klart, vi har ju ganska bra kontroll på många genom medias granskning och så. Och politiker granskar. Så att någon större katastrof är det väl inte. Vad är ledarskap då? Ledarskap betraktas ju ofta som en process där en person, det vill säga ledaren, försöker påverka andra, följarna, i syfte att strukturera och underlätta aktiviteter i relationer inom en organisation. Ofta tänker man sig att en ledare ska sitta i toppen på en organisation, ungefär som rikspolischefen. Men vi har ju också ledare på andra nivåer. Man kan ha informella ledare, ledare i projekt. Så ledare i offentlig verksamhet finns på alla möjliga nivåer. Även Sara Wägnert tycker jag är en ledare. Hon påverkar andra. Och hon fick många, många att följa efter henne. Inte minst ledande politiker. Och det innebar att man började strukturera verksamhet på annat sätt. Ge nya regler, nya möjligheter.
Så att en liten människa i offentliga apparaten kan göra väldigt stor skillnad. Ja, liten människa ska man inte säga. Det var ett dumt uttryck, va? Jag tycker hon är en stor människa. Sara Wägnert. 2 typer av ledarskap i det offentliga då. Det här är en renodling. Å ena sidan så har vi ju chefskapet. Å andra sidan någon slags politiskt ledarskap. Här kommer vi tillbaka till det med dualism. Vi tänker oss att chefskap i offentlig verksamhet, ja, det ska kanske inte skilja sig så vansinnigt mycket från privat näringsliv. Chefsposition ska man ha som ger formella maktbefogenheter. I chefskapet ligger att man ska visa vägen för följarna i en organisatorisk kontext. Efterföljarna är relativt väldefinierade, det är medarbetare i regel. Relativt stor enighet om mål som kan mätas materiellt, det där med mål och resultatstyrning. Och en stark fokusering på resultatet för organisationen. Politiskt ledarskap är något bredare, mer svårgripbart. Man måste inte ha en formell position som ledare när det handlar om politik. Man kan vara en opinionsbildare utan någon formell position. Det handlar om att visa vägen men också vara lyhörd. Att skapa och följa opinion. Och man har många olika typer av efterföljare. Många olika medborgargrupper. Man har media, man har intresseorganisationer. Det finns människor ute i det globala samhället också. På nätet och så vidare och så vidare. I hög grad så är ju det politiska ledarskapet idéburet och ibland också konfliktalstrande. Därför man tar ställning för någonting så är det uppenbart att man får mothugg, för man väljer bort någonting i den samma stund. Så att det handlar väldigt mycket om stark förtroendefokusering för organisationen och personen. Det handlar om att bygga upp ett förtroende i det man säger och hur man säger det. Och media blir ju väldigt viktiga då. Men mitt ledmotiv i den här föreläsningen har ju varit att den dualismen, den funkar på pappret och i idealmodellen. Men i verkligheten så håller det ju inte riktigt. Jag skulle vilja hävda att tjänstemän idag agerar i praktiken i någon slags kombination av detta. De här 3 exemplen jag tog upp tycker jag illustrerar det väl. Sara Wägnert, hon har en formell position som hade då som undersköterska. Det låg inte i hennes uppgift att driva frågorna på det där sättet. Hon gick utanför sina ramar på något sätt. Hon agerade som om Lex Sara redan fanns. Eller hur? Så att det är en spännande utmaning med ledarskap i offentlig verksamhet. Och tjänstemän förväntas allt mer att agera lite politikliknande. Och till och med politikerna efterfrågar det. Man vill inte ha en fyrkantig byråkrat alla gånger. Man vill ha någon man kan bolla idéer med. Tjänstemän som är kreativa, kan mycket. Han kommer med innovativa idéer och lösningar om man ska tackla ett problem som han har bekymmer med. Och då blir det här att politik och förvaltning, politik och tjänstemän, att det blir överlappande roller. Ett sätt att tänka på ledarskap i offentlig verksamhet försöker vi utgå ifrån när vi jobbar med det här utbildningsprogrammet offentlig förvaltning och ledning. Det är ett program som har varit igång i 4 år. Med 45 platser varje höst tar vi in, och det är ett jättebra söktryck. Och vi formulerar en sån där liten kaxig slogan: törs du bli en offentlig ledare i demokratins tjänst? Och med tanke på det offentliga uppdragets komplexa och svåra karaktär så förstår ni varför man måste säga så här. Det är inte lätt att lösa klimathotet på lokal nivå eller att se till att man försöker hantera enorma trafikproblem i Stockholm eller och så vidare. Det är de stora viktiga framtidsfrågorna, och det är det vi vill att man ska
utbildas till det här programmet. Och vi har tagit fram det då i samarbete med våra externa parter, olika myndigheter, kommuner och så, som vill ha såna här utbildningar. Övergripande mål och inriktning är att ge en yrkeskompetens för kvalificerat arbete med utredning, styrning och ledning. Vi har en generell profil, olika förvaltningsnivåer, även internationell nivå. Privat verksamhet är viktig också. Det är ju många privata konsultföretag där man får anställning när man gått ett sånt här program. Därför att det offentliga ska granskas och utvärderas. Då måste man ha kompetens om hur det offentliga fungerar. Och man måste kunna utreda. Programmet har ju naturligtvis mycket av substans och metodkunskaper. Man lär sig skriva, föredra, presentera saker. Man lär sig jobba i team. Man lär sig naturligtvis massor med substans. Om regler och organisering och liknande. Samt professionella färdigheter. Att man ska kunna göra presentationer och dragningar. Man ska kunna redan under utbildningstiden lära sig lite grann att bli en tjänsteman. Så det är inte bara om det offentliga, utan hur gör man? Vi har mycket bra forskningsanknytning. Det här är den stora forskningsinriktningen för statskunskap. Men vi samarbetar också från statskunskapen med företagsekonomi och rättsvetenskap för att man ska få ett bra paket. Och det här ger en god förberedelse för en förändlig arbetsmarknad och vidare studier. Jag har även forskarutbildning här med just den här inriktningen mot förvaltning och policy. Och under programmet så betonar vi mycket det här med praktikrelevans. Vi har utbyte med praktiker som kommer in på kurserna och berättar hur det är att vara politiker eller tjänsteman när det gäller olika saker. Och vi har en särskild praktiktermin där många är ett halvår då på en arbetsplats och får jobba redan då ganska kvalificerat. Många har också utlandspraktik. Och vi jobbar mycket med konkreta fall och PBL och sådär. Så man ska egentligen vara lite flygfärdig när man gått det här programmet. Det är det som är tanken. Ja, jag tror att vi stannar där. Jag har några bilder mer kring anställning och arbetsuppgifter och sådär, men det handlar i grunden om att bli en god utredare och ledare på programmet. Också en kreativ problemlösare. Arbetsmarknaden är mycket god. Bred som jag var inne på. Och ni är hjärtligt välkomna att läsa den här utbildningen om ni har sådana planer att ge sig in i universitetet. Om ni tycker det är spännande att vara tjänsteman och jobba med sådana här spännande framtidsfrågor.